Hej, Björn Björkqvist här igen och den här gången tänkte jag prata lite grann om de senaste turerna i skatteparadiset Sverige. Det kan inte vara lätt att vara socialdemokrat idag. Man vill ju ha in så mycket skattepengar det bara går och just nu så rasar de ju in genom att bränslepriserna går upp, elpriserna går upp, man bara håvar in pengar i form av extra moms och andra godsaker som trillar in. Samtidigt så verkar ju folk bli lite lätt förbannade. Folk tycker inte om det här utan folk verkar tycka att pengarna som man redan har beskattat stenhårt borde man väl åtminstone kunna förbehålla någon liten slant av. Och ja, vi vet ju alla att det är valår i år. Det är ett halvår kvar ungefär tills det ska röstas. Och det här är ju Socialdemokraterna obehagligt medvetna om och de tvingas ju helt enkelt att anpassa sig lite grann och då kom det en presskonferens där de levererade budskapet att nu så ska svenskarna minsann få tillbaka lite pengar. Det ska inte vara så här jobbigt att bo i Sverige utan vi ska få tillbaka från den här fina kassan. Jag kommer läsa innantill de två första punkterna i regeringens pressmeddelande där vi får läsa om hur mycket vi får tillbaka av kakan. 1. Skatten på diesel och bensin sänks tillfälligt juni till oktober 2022. Drivmedelsskatten på diesel och bensin sänks tillfälligt till den lägsta tillåtna nivån enligt EUs regelverk. Det innebär att priset på bensin och diesel vid pump blir drygt 1 krona och 30 öre lägre per liter. Utöver den skattesänkning med 50 öre som sker i maj. Regeringen föreslår att förslaget ska gälla från och med den 1 juni till och med den 31 oktober. Kostnaden för åtgärden beräknas till 3,7 miljarder kronor. Punkt 2. En ny drivmedelskompensation införs till privatpersoner. Kompensationen är till privatpersoner som äger en personbil. Stödet kommer vara 1000 kronor per bilägare. De som bor i kommuner som ingår i stödområdena 1, 2 eller 3 och äger en personbil får ytterligare 500 kronor i kompensation. Det handlar främst om boende i gles- och landsbygder där avstånden är stora. Utgångspunkten är att kompensationen betalas ut automatiskt. Kostnaden för åtgärden beräknas bli omkring 4 miljarder kronor. Då har vi alltså 4, 5, 6, 7,7 miljarder kronor som regeringen bara ger oss. Betalar tillbaka, varsågoda här har ni till oss bilägare. Är inte det helt fantastiskt? Och det är valår och allt. Trots att det är valår så kan de se förbi det och ge oss alla de här pengarna. Man kan ju tänka sig att de skulle kunna ha sänkt lite mer. 1 krona, alltså 1,3 kronor per liter. Det har ju gått upp betydligt mer här de sista dagarna, sista veckorna. Det har ju skenat iväg priserna. Men vi får tillbaka en liten slant. Och dessutom då som en liten för tidig julklapp. Eller ska vi säga valklapp. En liten valklapp så får vi dessutom en tusenlapp. Bara tillbakabetalat sådär. Varsågod, du har en bil. De här pengarna, de ska du ha. I det stora hela så blir det ju ingen jättevinst. Den där tusenlappen är naturligtvis välkommen. Men det hade ju varit betydligt lättare att bara sänka priset rejält. Man skulle till exempel kunna tänka sig att man helt skrotar momsen. Det hade dock inte gynnat alla de företag som är beroende av sina fordon i trafiken. Tänk alla lastbilschaufförer till exempel som just nu tvingas betala kolossala summor för diesel. Det hade ju varit betydligt lättare då att sänka mer. EUs regelverk pratar man om. Som om någon egentligen bryr sig. Skulle inte EU kunna ha lite förståelse för att man tvingas sänka lite mer just nu när det ändå kostar så himla mycket? Ja, skulle de inte ha förståelse för det, då är EU inga bra kompisar och det är kanske lika bra att gå därifrån. Vi kommer till det också. För de här bidragen man pratar om,
Det ska kosta 4 miljarder att dela ut det här, det ska kosta 3,7 miljarder att sänka skatten. De pengarna får man ju tillbaka till ganska stor del genom den ökade momsen som alla privatpersoner tvingas betala. Och det här med att sänka skatten så pass lite som man gör, det ger ingen kolossal vinst, får man ju helt klart säga. Framförallt inte för företagen. Hur ska svenska företag kunna stå sig? Hur ska svenska företag kunna hålla och fungera? Hur många svenska företag kommer överhuvudtaget inte gå i konkurs innan det är dags att börja betala ut de här pengarna den 1 juni? Det är många företag som just nu står och inte riktigt klarar sig. Först så har det svenska samhället stängt ner. Man har skrämts. Man har förklarat att akter för corona. Människor har inte kunnat handla och agera som vanligt. Sen kommer det här kriget. Priserna skenar iväg ännu mer. Och företagen ska sitta och vänta fram till juni. Innan priset på diesel sänks en liten, liten aning. Det är dumt. Det är patetiskt. Det är väldigt, väldigt, väldigt illa. Det andra här, det är ju att vi måste stärka försvaret. Det berättade Magdalena Andersson att försvaret måste stärkas. Det ska upp till 2% av BNP. Fantastiskt. Och visst, absolut. Det är viktigt. Det har alltid varit viktigt. Det är att komma springande med det här nu när man försöker inbilla sig att det är ett Rysslands hot mot Sverige. Det är kanske lite tramsigt, men visst, är det det som krävs för att vi ska få ett starkt försvar, så absolut. Det svenska försvaret borde naturligtvis alltid vara starkt. Man kan inte bara sitta och vänta och utgå från att om det väl uppstår en krigssituation, då är nog motståndaren snäll och väntar 5-6 år innan det svenska försvaret har hunnit byggas upp. Naturligtvis måste det alltid vara starkt för att kunna förhindra att det ens är intressant att blicka mot Sverige som fiende. Men hur ska då det finansieras? Jo, man pratar om en beredskapsskatt. En beredskapsskatt, alltså en värnskatt som man istället kallar för en beredskapsskatt. För att det är ett annat ord. Det är ett annat ord man vill trolla lite med ord sådär. Och då ska jag citera här vad Mikael Damberg sa. Det går inte att skicka notan till välfärden. Alla ska vara med och betala efter förmåga. Mm? Det låter väl rimligt att vi inte ska nalla på välfärden. Det är väl klart att välfärden är viktig. Bra sjukhus och bra pensioner. Alla de sakerna. Jätteviktigt. Oerhört viktigt. Men jag har suttit här och letat lite grann på internet via regeringen och riksdagens hemsidor och så har jag kollat runt lite grann och hittat en och annan utgiftspost som vi skulle kunna plocka några slantar ifrån för att finansiera det här. Så behöver inte, alltså vare sig välfärden eller det svenska folket utarmas än mer. Naturligtvis så kan man börja med de jättestora utgiftsposterna. Vi har ju den här massinvandringen. Vi bekostar enorma mängder socialbidrag som skulle kunna gå till svenska intressen. Men som istället då går till invandrade bidragstagare. Vi skulle kunna kasta ut dem. Eller bara säga att nej, men nu är det så här att du är inte svensk. Svenska skattemedel ska gå till svensk välfärd. Så stanna du om du vill, men några pengar blir det inte, då sticker de av sig självt. Lätt ordnat faktiskt. Väldigt, väldigt lätt ordnat. Vidare så skulle man kunna lämna EU, som jag var inne på. Vi betalar betydligt mycket mer än vad vi får tillbaka. Och ska de dessutom då gå in och bestämma hur mycket vi får lov att sänka bränsleskatten? Ja, vad ska vi med dem till? Vi går därifrån. Sen så skulle ju politikerna själva kunna sänka sina löner. Ja, jag hör själv hur dumt det låter. Det skulle aldrig hända, men tänk om de gjorde det. Tänk om de föregick med gott exempel. Istället för att vi år efter år efter år får läsa om hur riksdagen höjer sina löner, hur regeringen höjer sina löner, så kommer man överens om en lönesänkning. Gå ner 10 000 eller 20 000 i månaden.
Ni kommer klara er ganska bra ändå. Och det blir en signal till det svenska folket att ni minsann är beredda att offra någonting. Men det kommer inte hända. Det fattar vi om med. Men sen finns det ju ytterligare några poster som vi kan plocka lite pengar ifrån. Jag tittar lite grann på vad vi har för myndigheter och vi har massor av myndigheter. Garanterat kan man skära lite i princip varenda en av dem. Därför att myndigheter har förmågan att kosta massa pengar därför att det blir väldigt mycket byråkrati. Men jag har tittat lite speciellt på några stycken som jag tycker är värd att nämna. Vi har en myndighet som heter Jämställdhetsmyndigheten. Bland annat så delar de ut bidrag till organisationer och stiftelser som arbetar för ökad jämställdhet. Ja, jag vet inte. Skulle vi inte kunna spara en liten slant där? Vi har Nämnden mot diskriminering. Nämnden mot diskriminering. Det är en slags domstol kan man säga som testar ärenden, men bara ärenden som kommer på uppdrag av diskrimineringsombudsmannen. Och diskrimineringsombudsmannen, det är nästa myndighet. De arbetar ju mot diskriminering. Och så har de lagt till ordet mannen för att orten ska känna sig hemma, tror jag. Just nu så har de gjort en kartläggning över hur statliga myndigheter använder AI-teknik. Och hur medvetna de här myndigheterna är om att AI kan vara diskriminerande. Mm. För att den tar ju inte hänsyn till etnicitet och sånt som man bör göra enligt DO. Så de har alltså tagit tid ifrån en massa människor på en mängd olika myndigheter och intervjuat dem med blanketter och en del har man djupintervjuat. Och alla de kostnaderna hamnar naturligtvis på staten från varje myndighet där de har gått ifrån jobbet för att sitta och göra det här på arbetstid till att då DO har suttit och gjort den här kartläggningen och forskat och funderat och hummat och pratat med varandra, tagit en kaffe kanske, en och annan bulle. Och så har man diskuterat och kommit fram till många middagar och naturligtvis blivit också. Och så har man då kommit fram till den här, eller än så länge har man inte kommit fram till särskilt mycket, man håller på att forska på det. Men DO kämpar också exempelvis för att lärare ska använda de pronomen som eleverna själva kräver. Det har varit väldigt uppmärksammat nu med den här hen-diskussionen. En elev som ville kallas för en hen och så blev det inte så. Och så fick skolan betala enorma summor. Alltså skolan, det vill säga staten. Så staten, eller en kommun då. Staten gick ut och krävde av en kommun och betalade mängder av pengar till nästa kanske eleven som ville bli kallad för någonting, alltså ett påhittat kön. Ja. Och man driver, det är det man håller på med, man driver processer mot privata och offentliga företag. Och väldigt ofta så handlar det om ren utpressning. Man kommer med ett mål och säger att betalar ni det här direkt till vår klient, någon rom som känner sig diskriminerad eller ja, liknande. Betalar ni direkt till den här människan så slipper ni hela rättsprocessen. Annars kan det här bli väldigt, väldigt kostsamt. Rena utpressningsmetoder, maffiametoder. Gör som vi säger, betala. Så det handlar alltså inte om att få rejäla prövningar eller se till att saker döms som det ska, utan det handlar om att utpressa företagare för att de ska betala massa pengar till enskilda personer som hävdar sig diskriminerade för en i grund och botten tämligen tramsig, dum lag. Men det stannar inte där. Naturligtvis så stannar det inte där. Vi har Delegationen mot segregation. Det är en myndighet som har uppdrag att motverka segregation i Sverige. Och de delar också ut statsbidrag till aktörer för att minska segregationen. Just nu så håller man på, tack och lov, och lägger ner den myndigheten. Men själva bidragsutdelandet, det lägger man inte ner utan det har man då flyttat över till Socialstyrelsen som numera då ska dela ut pengar mot segregation. Vi har Kulturrådet. De delar ut pengar till vad staten anser är god kultur. De väljer också ut böcker som de tycker är bra. Ofta vänstersinnade eller liberala författare med den typen av teman.
Och så ger man då förlagen pengar, skattepengar, för att de har gett ut de här böckerna. Och på så sätt så snedvrider man ju hela konkurrensen. Och dessutom så ser man då till att biblioteken köper in de här böckerna så att de får större spridning och säljer betydligt mer. Vi har statens medieråd som sätter åldersgränser på filmer. Det känns ju så här lagom aktuellt och viktigt nu för tiden. Det är ju som att de har missat internet, kan man tänka. Att vilken unge som helst kan ju sätta på vilken film som helst. Men man har inte missat det här. Utan numera arbetar man inte bara med att sätta åldersgränser på filmer. Utan nu arbetar man också med att lära ut hur unga ska använda internet. Ja, tämligen meningslös myndighet skulle jag säga helt och hållet. Vi har Forum för levande historia. Det är en myndighet som har valt ut ett par delar av världshistorien. Saker som har skett i andra länder. Det handlar om nazismens brott, det handlar om kommunismens brott. Framförallt om nazismens brott. Det andra har man lite pliktskyldigt lagt till för att borgarna skulle hålla sig nöjda. För att vi måste också prata om vänstern. De här två grejerna då ältar man och håller på och tjatar om. Man har valt ut att just de här två sakerna är allra viktigast att prata om i vår historia. Och det krävs en statlig myndighet för det. En statlig myndighet som talar om vad lärarna ska tycka, vad de ska tänka, hur de ska säga saker, vad eleverna ska tycka och tro. Och allt det här går ut på att ge dagens svenskar dåligt samvete för saker som hände i andra länder förr i tiden. Och det är förmågan att, när man pratar om att man ska lära av historien och sådär, man är ändå helt blind, totalt blind för saker som händer runt om i världen. Och allt är väldigt vridet och konstigt. Man delar också ut priser, statliga priser. Staten, alltså regeringen, har beslutat om att Forum för levande historia ska dela ut pengar, priser till olika människor som man tycker har arbetat för mänskliga rättigheter runt om i världen. Och senast så gick det till en Amelia Lemos i Mosambik. Till Mosambik skickade vi våra svenska skattemedel, för att de kunde vi ju inte ha någon glädje av här. Vi har ju till exempel, ja, man skulle kunna tänka sig lägga det på försvaret kanske. Vi har Myndigheten för stöd till trossamfund, och det är precis vad det låter som. Deras uppdrag är att dela ut pengar, skattepengar, dina pengar, till religiösa samfund. Och det handlar om olika, alltså lutheranska församlingar och sådär, men det handlar också om andra religioner, katolska, ortodoxa, det är någon etiopisk kristen kyrka, och det är massor av olika muslimska föreningar, någon judisk paraplyorganisation, lite sådana här indiska religioner och sådär. Pengar, pengar, pengar bara rullar iväg. Drygt 83 miljoner delar man ut årligen. Och det är naturligtvis inte vad då myndigheten kostar, utan det är vilka pengar man delar ut. Sen kostar ju myndigheten självklart mycket, mycket mer, eftersom att det krävs en massa anställda och en massa byråkrati och funderingar och pappersvändande och så vidare för att dela ut de här pengarna. Vi har Nordiska Afrika-institutet som bland annat delar ut stipendier till afrikanska forskare. Mm. Och så har vi ju då det stora sorgebarnet Sida. De delar ut pengar till hela världen. Ofta hamnar det i fickorna på rika diktatorer och så vidare. Det sägs ju någonstans att u-landsbistånd är när man tar fattiga människors pengar här och ger till rika människor i fattiga länder. Ofta är det nog så. Sen kanske pengarna ibland hamnar på bra grejer och sådär, men ändå. Vi har rätt mycket bekymmer. Är det vår uppgift att hålla på att dela ut pengar? Men inte bara det, man bedriver också opinionsarbete. År 2020 till exempel så gick 70 miljoner kronor till opinionsarbete i Ryssland. Är det konstigt om ryssarna skulle få för sig att invadera Sverige när vi håller på och försöker påverka deras inrikespolitik? Kanske inte jätteunderligt. Jag vet inte. Vi har Myndigheten för press, radio och tv som delar ut press- och mediestöd. Bara rullar iväg pengar till mängder av tidningar som uppenbarligen inte folk vill läsa i tillräckligt hög utsträckning. Utan det krävs att staten stoppar in pengar till dem.
Konstnärsnämnden delar ut pengar till konstnärer som de tycker är bra och står för rätt värderingar, vettiga och sådär. Judiska museet, institutet för mänskliga rättigheter, det tar liksom aldrig slut. Det finns mängder av myndigheter. Så där är ett litet tips till regeringen. Börja kolla där. Det är inte svårare än så. Alltså, herr Damberg, det går att bygga ett starkt försvar, men också satsa på välfärden. Jag höll på att säga behålla en stark välfärd, men det tåget har gått. Det tåget gick för länge sedan. Men man skulle kunna bygga upp en stark välfärd om man skar ner på massa onödiga utgifter. Slopa allt genustrams, slopa diskrimineringsflum. Lägg av med det där. Sluta ös pengar över invandrarföreningar. Så kan vi både bygga välfärd och försvar. Vi kan ha ett starkt försvar som försvarar ett land med stark välfärd. Svårare än så är det inte. Så ja, med de små tipsen, de delar jag med mig av gratis till er i regeringen. Hoppas ni tittar och tar åt er. Naturligtvis gör ni inte det. Ni andra som har tittat, tack så mycket. Hjälp till. Sprid den här filmen. Dela den vidare. Kanske hamnar den förr eller senare hos regeringen så de får någonting att fundera över. Och stöd mig jättegärna. Det gör ni ju framförallt då genom att sprida filmen som sagt. För att det är det viktigaste att nå ut. Men ni får också väldigt gärna stödja genom att skicka en slant till det swishnummer som står någonstans i rutan här omkring. Och med det så önskar jag er en fantastiskt underbar dag. På återseende.